Leaving skirmish. Ja, äntligen, tjoho! Yay! Loading number me, number me. Roadhog. I am Trissa. Men hej alltså. Jag brukar alltid gå fram och hälsa på de här i andra laget. Här står en Junkrat, han ska hälsa på. Titta, hej hej. Titta vad jag kan. Jag kan headbanga. Snyggt. Om man vill. Nej, men han svarar inte. De brukar heja tillbaka. Han vet inte vad man gör. Dålig. Han är noob. Prepare Hello. Your defenses. Det var någon som tog din bastion. Ja, jag ser det nu. Vilken lite rackare. Sätta vägg för bastion hela tiden. Så nu kommer de. Incoming. 4, 3, 2. De inkommer nu. Till spår 2. B. Ah, diva! De har också en sån granatkastande jäkel. Aj! Mm. Ha, han dogade. Ja, rätt åt han. Vilken busig. Det är en sån där uppe! Reinhardt. Jävlar, jag fryser. Jag fryser. Oj då. Där på dig en tröja då. Ja, det finns inga kläder i min storlek. Är de för stora eller? Nej, jag menar Roadhog är inte så... Nej. Han hittade den mindre varianten. Hör du, din lilla diva! Oh, Jesus! Oh, jävlar, där fick jag en granat rakt i arslet. Oj. Oiski boiski. Ja, den... Det är inte där den ska vara, liksom. Jag ska hooka diva. Kom här. Bla, bla, bli, bla. Hon kommer ju här nu. Bla, bla, lilo. Jävlar, jag var truppad. Nej, nu kommer en mig här. Jag har varit trumpad. Oh, jag fick en kill. Är du mig, Kim? Det är bra. Jag är mig, ja. Men det kommer en annan mig här. Kommer en annan? Nej, nu jävlar. Jävlar, där kom han i 100 blås. Ja, du. Nej, Hanso! Jag ska in och blåsa Hansos huvud här. Ska du blåsa Hans Solo? Ja. Mig är där uppe på balkongen. Det, var där det uppe. Du pratar i tredje person, eller? Ja, just det. Jag kommer! Verkligen. Mig är där uppe. Ta mig! Jag går in i korridoren med Kim. Jag hookar diva. Missa diva. Ja, jag går också upp till diva. Jag missar men diva. Men vad är det här? Nej, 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 jag blablar ner! Åh, oh, jag kunde spola tillbaka. Vad är det Kaja! Sela, Eva? Pushisa! Är det så? Där var jag fryser. Nu vart det kallt. Åh, oh, hej då! Hej då, mother truckers! Oj, jag gömmer mig, eller inte riktigt, men nästan. Jag dödade honom. Defenda objektivet! Det var jag försöker alltså! Det är en vägg här, vem har satt upp den här? Det är jag som gjort det! Jag dogade, jag byter gubbe. Oj då, varför jag nej det gör jag inte, jag fortsätter. Ah! Nu jävlar! Där. Kom igen då, ut med den! Såja! Så har vi, jag. Där uppe, där! Jag har en ultimate redo. Vad duktig defending, ni är bra! Vi är jättebra, hurra, hurra! Så ska klappa. Vi fira med en liten... Och Whee! En applåd! Jo! Jag applåderar med mig bara en hand. Jag med. Och nu kommer hela gänget här. Det var inte min kind. Golfapplåd. Diva på övervåningen. Ja, fixat. Kom hit, Diva! Kom till du, Akira Kano! Tog han ens någon? Nej, det verkar inte sån där. Han var dålig. Nej, nörfa dig här! Nu smäller det ner ett poem! Jag revivades, tack så mycket. Reinhardt på sidan också. Jag har nej. Nej, åh nej nej nej. De pumpar. Pum. Fuck. Knappen låter den. Är alla döda nu? Ja, det är bara Bastion och Mercy kvar. Ja. Jag kommer. Jag skyndar mig. High noon, ja. Ja, jag har varit high noon i den magen. Ja, det där var. Jag blev också det samma. De kommer få det. Nej, de kommer inte alls. Jag kommer skynda mig. Kom igen. Skynda mig. Skynda. Jag trappar. Nej, alltså. Nej, nej, nu får de. Jag måste springa. Nej. Run, Forrest, run! Nej, de fick den. Inte bra. Nej, det här var inte bra. Stop the payload. Ja, det är bra. Oh. Frys den jäkeln! Frysigt. Kom hit! Missade. Kom hit!
Fick vi mecken i alla fall. Jävlar. Nej, men hörde du inte lilla mig? Nej, åh oh, gud, där blev jag förvirrad. Ja, jag skulle hooka honom och hookade upp det jävla isberg. Och shit, vad Bastion hade i trappan. Kom hit! Var. Våran Bastion är bäst i världen. Ja. Auto-aim deluxe. Mm. Auto-aim, sorry. Nej. Jag drar till Hanson och där uppe och försöker mörda. Oh. Nej, jag hade inte! Oh, det är jag var jag. Precis framme och skulle slå han i ryggen! Oj, förlåt. Kom hit! Fan, det var fan! Ni körde den bästa killen som någonsin skulle finnas på YouTube. Förlåt. Bästa killen också. Bästa den killen. Ja. Den skulle bli viral. Och nej, igen. Du skulle få en miljon views på en kvart. Det är deras spawn, ja. Shit, ja, de har spawn där inne. Tack så mycket. Hanso är uppe på bron. Åh, jävla Hanso! Jag fick han! Jag bara gissat att han var där, så sköt jag som var han där. Skitbra. Bra, Kimi! Nu kan jag ta den här jäveln. När divan skrämde skiten av mig. Jag har bomb här nu, jävlar. Nu bomba. Deras ultimate, hjälp mig. Jag fryser. Yes, I'm here. Jag fryser jättemycket. Jag klarar mig. Pow! Kom hit! Oj, oj. Oh. Och sen har de en sån där också. En fara. Hade de en fara? En fara. Ja, men den tar vi lätt med pistolas. Nej, mot mig! Det går ju aldrig. Aha. Ni blev båda. Just det. Oj, det var inte det. Det gör inget bra skydd. Den skulle komma bakom egentligen. Nu har jag min automat. Pung, pung, pung. Du tar den! Ja, jag skyddar dig! Skyddar jag har stundan. Nu, automat! Nej! Jag fixade det! Alla överlevde! Jag dog. Reinhardt åkte ut när han skulle ta mig. Vilken no. Åh, oh, need healing, tack! Woho! Suringa! Viva! Oh, Jesus! Oh, kakaboom, kakaboom! Kakaboom! Vad är det som får du? Vadå? Fan, det går bra ju! Oj, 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 det här... Intens, oh, alltså. Nej, men nu dog jag. Nu kommer mitt blondinskin och nu kommer jag äga. Jaha, ja, har du Sombra här? Ja, blondinen. Skringer, skringerai! Heroes never die! Skringeringerdang! Fan, det vart jättemycket eko när du sa så. Oj! Told you! Det lät ju som att du la på sig ekofilter precis nu. Det har jag. Det blir så, man sitter en halv meter ifrån varandra. Haja! Ja. Ja, ja. Jag hör ingenting så länge får jag. Nej. Det ska vara så annorlunda och olika. Vänta, vänta, hoppa, hoppa! Nej, oh. nej! Det är ju som flygande jäkel med. Dö din satans sombrero. Mm. Fläsk, hoppa! Nej, den dog. Ja, huvudsaken är i alla fall att de inte kommer dit de ska, helt enkelt. Reinis! Döda Reinarn! No! Reinar, dö! Och jävla flygdiva där också. Dö han också, nu är jag klar. Jag träffade honom. Döda divan! Döda! Ja, divans meck är borta och divan är död. Har vi en liten hila här då? Nu har han i luften också. Shit, va? Aj, det där gjorde ont. Dumbom. Jag fick ingen fan också. De är hör du, de har Winston! Nu jävlar, nu är det farligt här. Ja, det är 10 sekunder kvar. Jag tror inte de hinner. Ja, men de håller på att putta nu. Ja, men titta hur långt de måste. Jo, men ändå. De står ju i vagnen. Mm. Nej, för fullt. 1. 0. Jag sa ju det. 50 point! Kom igen, heroes. Nej, nu tar vi något annat. Vi kör... Fan, vi har ju ingen jävla... Nej, nu går det fortfarande. Nu är det ju typ ingen där. Det är bara en där. Är det någon som har soldier? Nej, nej, nu är det ingen. Åh, nej! Nu är det ju... Nu är det jobbigt. Okej, okay, nu vart det jobbigt det plötsligt. Varför vart det så för? Jag är... Vi tar dem här nu. Och nu har vi... Hon i alla fall. Nej! Det var inte bra. Nej, det var inte Shaul 3. Vad var det David sa, va? Nej, jag ska... Ja, precis. Jag ska lyssna på David i framtiden. Det är nästan så jag tar tåget hem bara så att han ska kunna slå mig och... Ja, ta tåget du! Nu har jag min ultimate i alla fall. Ja, åker fort! Åker fort?
Jag vet inte vem du är. Jaha, du Reinhardt. Nej, apa. Dumma apa. Varför hela ingen mig? Nej, han alltså. Monkey man. Monkey man! Monkey man! Monkey man! En gång till. Oh, heroes never die. Oh, heroes never die. Apa. Apa död. Jag är kall. Men kommer flytta, du hjälpa dig, kompan? Flytta på dig vägg. Mig mot mig. Din lilla fära. Nu jävlar ska du få skratt. Alla mot mig helt plötsligt. Nej, nu kommer de in här. Mig är död. Jo, mig fick vi. Död fära. Bra. Nej, men inte granat. Nu är det alltså, nu är alldeles för nära här. Oj, nörfa den här alltså. Nörfa. Ja, det är bra. Han åker runt av din jäkla rollerblade disco kille. Nu börjar jag bli väldigt nervös här. Ja, jag känner man ska inte vara så kaxig. Nej, nu ska jag hålla käften. Torsisva! Torsisva! Jokisvans! Nej! Jag kommer mig! Döda mig! Jag ska hjälpa er. Nej! Nej, jag tänker inte döda dig. Nej! Nu! Vinner vi nu? Oh, den du! Jag slog honom i luften! Ja, det är bra. Vi ska se här när du kommer upp i luften, dödarna. Nej. Jag spöade fara i luften. Ja, där kom du. OMG. Victory. Orkade jag spöade i luften. Skitbra. Det där var ju precis alltså. Det var epic shit, mother truckers. Oh. Oj, vad är det här? Winston. Han har ingen så här, man sätter på öronen. Jo, öronen. Och så är du ju vitt fri stycke. Oj, vilken fint game. Jag blir så imponerad. Alltså. Inte ens en ultimate. Fan vad dåligt. Bara bara från vårt lag. Ja. Kjame. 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 Kjame.